ska vi, innan vi diskuterar på samma sätt som före pausen, få träffa den före detta moderata finansmarknadsministern Peter Norman. Välkommen. Tack. Tackar. Välkommen Peter. Idag är du styrelseproffs, får man säga så? Jag har en uppdragsportfölj. Så kan man säga också. Mm. Det beror lite på hur man... Det låter lite elegantare. Det låter lite elegantare. Ja. Mm. Du, vi ska prata lite grann om hur vi skapar förutsättningar för politiker att bli modiga och långsiktiga och fatta beslut som får långsiktiga konsekvenser. Vi är ju många väljare som tycker att det är lite sisådär med långsiktigheten i politiken. Hur ska vi göra för att få de här modiga politikerna som fattar beslut som... Du vet, indianerna brukar säga att de fattar beslut för generationerna, 7 generationer framåt påverkar det. Hur ska vi göra? Ett kort recept för att få sådana politiker? Ja, tack för den frågan. Ska borra lite i det. Ibland säger man att man har de politiker man förtjänar. Mm. Man kan väl säga att politiker kanske har de medborgare man förtjänar också. Men framförallt tycker jag att det är viktigt att notera det som har hänt. Eller för det första tycker jag så här. Jag är inte så alarmistisk i den här frågan. Jag tycker att vårt system fungerar ganska bra. Det kan säkert fungera bättre. Däremot är jag ganska pessimistisk vad gäller att förändra det på ett kraftigt sätt. Och det beror mycket på grund av att det finns ju en aktör mellan politiken och medborgarna. Det är mediasamhället. Och om man är då, jag har ju då pryat som politiker i 4 år kan man väl säga. Du pryade på rätt hög nivå ändå. Ja, jo, då, jo, så var det. Och har man 10 sekunder på sig i Rapport, då börjar man inte med att säga jag har en vision för 2050, utan då är det liksom så här. Och även det här klicksamhället på webbmedia, det drivs till korta uttalanden som får effekt på kort sikt och så. Jag har ett exempel som jag själv tycker är rätt kul. Nu är du väldigt ung, men 1992 hade vi en finanskris i Sverige. Vi hade 500% ränta. Och jag var med på den tiden. Och så hade vi förlorade växelkursen och sådär. När det var 500% ränta i Sverige, då förhandlade dåvarande regeringen Bildt med oppositionsledaren Ingvar Carlsson om krisprogram. Och efter mycket omvänt fick man ett krisprogram och efter tunga förhandlingar fick man ett andra krisprogram. Det här räckte inte för att rädda kronan, men så var det i alla fall. Och efter det här andra krisprogrammet så var jag 3 eller 4 på morgonen. Då kom Ingvar Carlsson ut från förhandlingsrummet, helt kritvit i ansiktet, att suttit och förhandlat hela natten eller ett antal nätter i rad. Då kommer en journalist från Public Service fram och ställer frågan till Ingvar Carlsson. Ingvar Carlsson, är det rimligt att de boende ska betala krisen? Och då var det så att det var ett paket där man drog ner offentliga utgifter, man höjde skatter och alltihopa. Va? Och ett inslag i det här var att man minskade bostadssubventioner. Så frågan låter rätt rimlig i någon mening. Är det rimligt att man ska betala krisen? Ja, om man tänker efter. Vad är alternativet? De bostadslösa? Uteliggarna? Ska de betala krisen? Ja. Nej, jag tror inte han sa någonting. Jag tar Mike därifrån. Jag menar, får man sådana frågor, vilket här är ett extrem exempel på, då är det inte så lätt liksom att, hör du, liksom, nu ska vi tänka långt. Så att, man är ju en symbios mellan politiken och medierna. Mm. Och här tycker jag medierna de sista 10, 20, 30 åren i alla fall har bidragit till att man har brist på långsiktiga beslut och långsiktiga resonemang. Det finns några som bra tecken i skyn här, tycker jag. Och här tycker jag Public Service har gjort en del. Man har till exempel lördagsintervjun på radio. Man har Min sanning, som ibland har politiker som får veckla ut så lite. Mm. Agenda i någon mening. Men det här är det undantagen, tycker jag. Det är allting annat trycks åt kortsiktiga, snärtiga uttalanden. Mm, men det, utvecklingen kan vi också diskutera när vi tar upp Kristina sen igen. För det är ju naturligtvis en stor orsak, om man ändå får säga så, till kortsiktigheten. Även om det också är lätt att skylla på det. Har du något konkret exempel på när du fick någon dum fråga när du var minister? Ja, det har jag säkert. Ingen som jag kanske kommer på. Det var inte när jag var moderator. Nej, självklart inte. Nej, men jag kan berätta en fråga som jag fick när jag inte var minister. Jag var chef för 7:e AP-fonden i 10 år. 7:e AP-fonden förvaltar ju pensionsmedel, PPM-systemet, och där har man en horisont på 20, 30, 40 eller 50 år kanske i förvaltningen. Jag har varit uppringd av en journalist på en av våra stora finanstidningar och fick höra att min fond hade gått en dåligt sista veckan. Och då fick jag återigen förklara att det är 30, 40, 50 år och så där. Men hon ville liksom ha en snärtrubrik, varför det har gått så dåligt sista veckan och så. Och då sa jag så här, du, vi kan göra så här. Jag vet så att min fond har gått jättebra de sista timmarna. Sa jag
på skoj och får svaret perfekt, skicka mig en graf omedelbart, sa hon. Vad blev rubriken på den artikeln? Ja, sen var jag då tvungen att säga att man skojade. Och det där blir aldrig bra, liksom. Men det här är i alla fall ett exempel. Ja. Det är jobbigt med oss journalister. Ja. Du, det finns ett annat exempel också när du var minister. För det är ju ändå så att många av oss väljare tycker att ministrar och politiken överlag tänker mer på nästa val än på de här 7 generationerna framåt. När du var minister så höll det på att gå fullständigt åt piprätt åt käppan. Nej, vad heter det? Käpprätt åt pipan. För SAS. Mm. En av gångerna det gjorde det. Vad hände då? Berätta. Det var 2012. Och SAS hamnade återigen i en situation där man behövde kapitaltillskott. Den utlösande faktorn var att det var ett bankkonsortium som det garanterade likviditeten och finansieringen för SAS började dra öronen åt sig och ville inte vara med längre. Och SAS kom då och ville ha pengar. Och då visade det sig då att ägarna till SAS har gett pengar miljarders i många år, och det har varit ett svart hål bara. Och då satt jag med min statssekreterare Erik Thedén, som nu är chef för inspektionen. Varken jag eller Erik hade några egentligen politiska klätterambitioner. Vi tyckte vårt jobb var jätteroligt, men vi hade ingen ambition att nå ytterligare finare positioner eller så. Och jag tror jag spelade roll för det här beslutet, för att vi kom fram till att nej, de får inga pengar helt enkelt. Nu är det slut på den här pengarullningen, och oftast var det så att SAS kom när det var ganska nära ett val i Sverige. Och då var det väldigt svårt att säga nej, då var det 2 år till valet. Och det var tillräckligt lång tid, tror jag, för systemet. Så de kom fel timing. Då kom fel timing, ja. Vi sa nej. Och då sa de så här, ja men då är det risk att SAS går i konkurs. Och då sa vi så här, ja men då får man väl göra det då. Och då, ja, men då blir det kaos i Sverige, och då diskuterade vi det, och då kom vi fram till att ja, det blir nog kaos, kanske någon vecka eller så. Sen kommer andra flygbolaget upp de här linjerna och alltihopa. Och du satt nästan och önskade att det skulle hända. Ja, inte långt ifrån. Ja. Nej, och sen gick jag då till statsministern, och han sa så här, eller hans ryggmärgsreflex var nog också, vi måste liksom hjälpa till i de pengarna och så. Och då förklarade jag att nej, det ska vi inte göra, och så fick jag hålla samtal med alla 4 partiledarna i den här regeringen. Och alla 4 var liksom för att man skulle skjuta till pengar och så. Men jag lyckades övertala allihopa att det ska vi inte göra. Och så också blev också beslutet. Och vad som hände då, det var att SAS åtminstone närmade sig sina konkurrenter vad gäller förmåner och avtal till personalen. Då. De fick dra ner på det här kort och gott. Och efter då väldigt mycket kattrakande och så vart det en uppgörelse som den här bankkonsortiet kunde acceptera, och nu har vi då SAS fortfarande i alla fall på banan i hyfsat god shape och så. Men det här tror jag, det här, att vi lyckades driva igenom det här beslutet, det berodde mycket på att jag och Erik då inte var beroende egentligen av nästa val eller för att få en finare position och så. För att hade SAS gått i konkurs, då hade antagligen vi blivit helt utskällda och sådär. Men då får vi väl ta det då. För det här var inte vår hemmaplan riktigt, utan vi var där liksom och pryade lite. Mm. Men det är ju lite det man ser, att det är för mycket av sånt här lite kortsiktigt tänk på sin egen karriär och på nästa val och på sitt eget parti. Vad finns det några långsiktiga politiker som du har inspirerats av, som du tycker har tänkt? Ja, fram? Den jag tänker på, det är ju Bengt Westerberg faktiskt, den före detta folkpartiledaren, som jag tyckte alltid, eller inte alltid, men väldigt ofta hade mycket långsiktiga och genomtänkta och konsistenta förslag och idéer hur han ville se Sverige. Och man kan inte påstå att han liksom blev premierad för det, utan det var Westerbergseffekten då när han kom igenom, men sen så var det ju inget bra. Men jag tyckte nog att han höll linjen under hela sin politiska karriär. Det tycker jag man ska respektera. Jag vet att Göran Persson vägrade sparka ministrar för att media sa att han skulle sparka ministrar. Han kanske sparkar dem sen i någon annan. Ja, men det är säkert också ärofullt. På tal om att vara styrd av media. Ser du någon slags, du sa så här att du var inte så bekymrad över den här kortsiktigheten, men du ser ingen möjlighet att enkelt förändra läget? Nej, jag är inte bekymrad. Jag tycker Sverige som demokrati fungerar väl. Jag tycker att man fattar rimliga beslut på ett antal händer och fötter. Det kan säkert bli bättre, men jag ser inte någon alarmistisk sida. Dessutom kan man väl säga att Sverige har ju den karaktären också att
när det blir riktiga kriser i Sverige, då är Sverige världsklass på att fatta tuffa beslut. Men det krävs nästan riktiga kriser också. 92 med 500% ränta är ett bra exempel. Nytt pensionssystem, nytt budgetprocess och alltihopa. Och det här har vi haft nytta av sedan dess. Så det här kanske är ett litet problem. Det krävs en riktig kris för att vi ska liksom fatta riktiga beslut ändå. Men här tycker jag då, det kanske vi kommer inte upp i sen. Här tycker jag man skulle kunna säga att det finns en liten uppgift för public service i någon mening. Att skapa arenor för typ av tv-program, radioprogram, poddar där man tillåter politiska samtal som är lite mer långsiktiga. Och min personliga uppfattning är att de jag pratar med i alla fall, de uppskattar såna här typer av samtal. Det är snarare som att jag tycker att det är brist på dem då. Men den här kommersiella utvecklingen leder i någon helt annan riktning. Då passar jag ju på att säga smarta samtal då, som är en hobbysyssla jag har. Det får ni titta på, smartasamtal.se. Där får man prata lite till punkt, men ändå bli utmanad. Nu tappade jag tråden här. Jo, jag skulle fråga om den här krisen. Är det liksom så att det behöver alltid vara? Jag har nämligen tjatat hål i huvudet på politikerna de senaste åren. Är det tillräckligt med kris nu för att det ska kunna göra någonting? Nu sket sig bostadsfrågan här i våras och det är massor med saker som man har haft ambitioner att komma överens om. Mm. Men Ulf Kristersson sa till mig apropå bostadsfrågan, det är inte tillräcklig kris, Mia. Du får vänta lite till. Mm. Ja, men tyvärr tror jag att det är helt rätt. Bostadsfrågan är ju väldigt infekterad i Sverige. Men här är det så länge Moderaterna och Socialdemokraterna är hyfsat överens om att man inte vill göra någonting, då blir det ingenting. Utan här måste det krisa till ordentligt innan vi ska få någon förändring, tror jag. Det var ju lite inte helt positiv avslutning, men du är ändå inte pessimist. Nej, jag tycker inte att det är alarmistiskt. Jag är lite pessimistisk på att det ska bli mycket bättre. Men jag tycker det finns ljuspunkter, som sagt, att public service i någon mening tar sitt ansvar, men skulle kunna göra mycket, mycket mer, tror jag. Och när det gäller klimatledarskapet som vi också pratar om här, vad tror du om det här som Nils Brunsson var inne på, att har Trump gjort nytta för klimatet? Ja, det är en svår fråga. Alltså, förutom det som Nils pratade om så har det också lett till en kraftig mobilisering inom USA. Alltså, delstater säger att vi står upp för Parisavtalet, och det gör de snarare mer nu när Trump gick ur. Så att, det är en svår fråga, men det är en liten lek med eld också, tycker jag, när man gör såna här saker. Jag tror inte att det är analytiskt övervägande av Donald Trump att säga om jag säger nej till Parisavtalet, då räddar jag miljön. Utan det är nog andra drivkrafter. Ja. Annars skulle man kunna ge tips till politikerna nu i valrörelsen att de går ut med budskapet vi tänker inte fatta några beslut, för då blir det nämligen mer handling bakom. Ja. Men jag tror det finns ju lösningar på det här också. Om man har, vilket jag tror är fullständigt nödvändigt, om man har långsiktiga målsättningar 2030, 40, 50, i princip tycker jag det är bra, men om man också då berättar att vi tänker uppnå målet genom att göra det här nu, nästa år, om 2 år och så vidare, då binder man ju fast politiken mycket mer än att bara gå med på att säga att det är ett mål 2050. Och sen uppföljning då på det. Och sen uppföljning på det. Peter Norman, stort tack så länge till dig.